De som bara drömmer om dagen är medvetna om många saker som undgår de som bara drömmer på natten. Edgar Allan Poe. Eleonora. Gå och lägg dig och vänta på John Blund. Även om James hörde sig själv säga det, verkade det som en konstig sak för honom att säga. Och han var inte riktigt säker på varför han sa det. Men av någon anledning så fungerade det. Daniel gick och la sig. Morgonen därpå frågade han dock: hur ser John Blund ut? James stod och tillagade frukost. Daniel satt vid bordet med sina korta ben dinglandes under stolen. Inte på något speciellt sätt, sa James. Det är bara ett uttryck. Vad menar du med det? Det är något man säger när någon ska sova. Han ställde ner tallriken med ägg framför Daniel och pussade honom på huvudet. Han trodde det skulle bli det sista om det, tills han såg John Blund i egen person. Han hade gjort sig redo för sängen och stannade till vid Daniels rum för att kolla om han hade somnat. Han kollade till honom varje kväll. Det hade blivit som en rutin för James. Men när han såg en naken man sittandes i fotknölen av Daniels säng, gungandes fram och tillbaka, tog några sekunder för honom att bearbeta vad han just hade sett. Han reagerade på det sättet vilket far som helst skulle reagera på. Han sprang in i rummet skrikandes. För en kort sekund tänkte James attackera främlingen. Men mannen vid sängkanten vred på sig. Och James såg att det inte riktigt var en man som satt där. Det var en blek. En hal sak. Hårlös. Och skev. Lämmarna var vända åt fel håll. Och kroppen var utan de rätta proportionerna. När den rörde sig var det som en galen marionettdocka som dansade på en scen. James frös till. Den lösa varelsen iakttog honom. Han kände värme sprida sig och insåg att han just hade kissat på sig. Det var bara när han kom på att Daniel fortfarande låg i sängen och stirrade på den förstörda varelsen som satt vid sängkanten som han samlade tillräckligt med mod för att röra sig. Han tog tag i Daniel och slet ut honom från sängen och sprang. När de kommit ut ur rummet vände han blicken för att se om varelsen följde efter dem. Men det gjorde den inte. För en sekund så stirrade den på dem innan den rörde på sig som en mardröm i stop motion. Den krollade till fönstret och hoppade ut. Lämnade de fladdrade gardinerna som det enda spåret att den hade varit där. James stötte på svårigheter när han pratade med polisen. Han anmälde ett inbrott. Men när han blev ombedd att beskriva inkräktaren visste han inte vad han skulle säga. Hur skulle dessa två blåklädda konstaplar som satt mitt emot honom vid hans köksbord efter att de hade sökt igenom huset kunna förstå vad de egentligen letade efter? När han inte kunde förstå det själv. För att göra det ännu värre ville Daniels minne inte stämma överens med James. Han beskrev det som vilken inbrottshus som helst. En man i en mask, sa han. James tänkte tanken. Hade det varit en man i en mask? Nej. I så fall hade det varit en heldräkt. En väldigt, väldigt välgjord och detaljerad en i så fall. En sån som man skulle kunna använda i de amerikanska filmerna. En dräkt hade dock inte förklarat sättet den rörde sig på. Rösten av sin sons förklaring ekade inom honom. En man i en mask, sa han högt. En inbrottstjuv. Lögnerna gjorde honom nästan lika illa till mod som själva händelsen. Läkaren sa att Daniel inte hade kommit till någon skada och visade inga tecken på att ha blivit ofredad. Det fick James att känna sig bättre. De stannade några nätter på ett motell innan de kände sig redo för att återvända hem. Och senare installerade James ett nytt säkerhetssystem tillsammans med galler för fönstren. Han gillade inte skymten av dem i Daniels rum, men det kändes som det enda rätta. James kände sig osäker och var fylld med oro den första natten. Men av någon underlig anledning kände inte Daniel samma sak. När han frågade Daniel kände sig okej om att sova ensam, svarade han enkelt: ja. I slutändan var det mera James som inte ville sova ensam. Han hade hållit sig vaken hela natten för att lyssna efter ljud av att någon rörde sig i huset. Även om han hade övertygat sig själv att hans minnen var med största sannolikhet felaktiga.
och att det hade varit en normal, fast förmodligen störd, man i hans sons sovrum. Men när han stängde sina ögon för enbart en sekund såg han bilder av dens hårlösa hud och vridna, omänskliga ansikte. Han fann sig själv undrandes. Varför mitt hem? Varför min familj? Han visste självfallet att det inte behövde finnas någon anledning, men ändå så undrade han. 2 veckor senare slutade Daniel att prata. James märkte inte något till en början. Barn går igenom sina tysta faser. Men slutligen försökte han få Daniel att prata. Men det gjorde han inte. Till slut blev det uppenbart för James att han inte kunde. Tillbaka till läkaren. Inget fel på honom, vad de kunde se, blev diagnosen. Var det trauma? Frågade James. Kan vara, svarade de. Ibland uppstår trauman långt efter. Barn kan vara mysterium, även för dem som känner dem som bäst. De rekommenderar en barnterapeut, något som James inte hade råd med. Han kunde inte ens vid nuläget betala alla räkningar som läkarbesöken skulle kosta. Inget verkade hjälpa. Daniel kunde ibland hålla upp svar på frågor som han ställde till honom, men svaren blev aldrig mer än ett ja eller nej. När James frågade honom vad som var fel, eller om han hade sett eller hört något som hade skrämt honom, stirrade bara Daniel tillbaka mot honom. Han verkade besvärad och förvirrad. James fann sig själv sakna sin sons röst. Ibland ville han bara höra den så pass mycket så att han nästan bröt ihop. Men det verkade som att Daniel inte skulle tala igen innan han var redo. James hade dock mer saker att oroa sig över. Han var övertygad utan den minsta tvekan att inkräktaren inte var borta. Även fast larmen aldrig gick och låsen samt gallrarna förblev orörda, var han säker på att han hörde rörelser på natten. Inte några normala rörelser. Det lät mera som en stor orm slingrade sig genom mörkret i huset. När han hörde ljuden tänkte han hemska saker. Ingenting var någonsin där när han undersökte ljuden. Dock tyckte han att han såg någonting i ögonvrån. En blek fot. Eller en skugga av ett missfoster som slank undan så fort han vände på sig. Han sov sällan. Och när han gjorde det var hans drömmar hemsökta. Snart insåg han att han inte hade lämnat huset på flera veckors tid. Förutom för att gå till banken eller handla mat. Han började känna sig fången. Med Daniel som hade blivit stum så hade han inte haft en ordentlig konversation med någon på flera veckor. Så James ringde sin mor. Täckningen var dålig och hennes röst lät svag. På gränsen att det nästan inte fanns någon där alls. Jag antar att jag är okej, mamma, sa han. Han pausade och torkade svetten från sina handflator medan han kollade till att Daniel lekte i rummet bredvid. Men saker har varit lite tuffare. Vi har haft ett inbrott. Åh nej, så hemskt, sa hans mor. Stal de något? Nej, de flydde fältet. Det kändes underligt dock. Har inte varit mig själv sedan dess. Jobbar du fortfarande på sjukhuset? Nej, mamma. Jag slutade förra året, det vet du. Oh, okej. Har du kommit ut något? Hur gick det med den där kvinnan du träffade förra året? Hon som spelade piano. James rynkade på pannan. Hon frågade alltid samma frågor. Förstod hon inte hur svårt det var en ensam fader? Att han inte fann tiden? Han var på väg att uttala sig om saken. Men något fick honom att pausa. Mamma, är det någon annan i samtalet? Det tror jag inte. James var säker på att han hade hört något. Ett kort, flämtande ljud av någon som försökte hålla andan men misslyckades. En hemsk känsla kröp ner längs med ryggraden. Är du säker på att det inte är någon som lyssnar in på vårt samtal? Gubben, det finns ingen annan telefon i huset. Jag använder mobilen. Det är därför jag har så dålig täckning. Vad är det då så... James pausade. Om ljudet inte kom från henne så måste det... Han slängde ifrån sig telefonen och for till hallen. Telefonluren hängde fortfarande på sin konsol. Orörd. Med ett bultande hjärta skyndade han sig in i garaget. Den extra telefonen stod fortfarande på arbetsbänken. Det fanns ingen i syne. Men kunde det ha varit det? Kunde det ha varit någon som lyssnat in på vårt samtal? Och sedan slingrade sig iväg. Kanske finns det kvar här nu.
Den kommande dagen tog James bort alla extra telefoner. Han fyllde till och med igen uttagen med gummicement. Daniel iakttog honom med nyfikna ögon medan James jobbade. Men James erbjöd honom inte någon förklaring. Han började ge Daniel en lätt undersökning varje vecka. Hans sjuksköterskeutbildning var lite rostig efter ett år utan utövande. Men du glömmer aldrig riktigt. Det var en rätt så absurd sak att göra. Även om det fanns en fysisk orsak till Daniels beteende. Skulle det inte vara något han skulle kunna upptäcka på detta sätt? Han var medveten om att det handlade om något typ av tvångsbeteende. Hur det än var så fick det James att känna sig lite lugnare. En morgon när James satte stetoskopet mot Daniels bröst lyckades han inte lokalisera ett enda hjärtslag. Han letade med sin hand längs med Daniels bröst men lyckades ändå inte lokalisera det. Sedan, för att testa instrumenten, lyssnade han på sitt egna hjärtslag. Det hördes stadigt och högt. Men när han direkt därpå lyssnade på Daniels kunde han inte höra något. En tanke kom motstridigt till honom om plåtmannen från Trollkarlen från Oz. Med hans överkropp vilken var tom som en kanna. Känslan av att vara illa till mods bullrade i hans mage. Han lade drastiskt ifrån sig stetoskopet och greppade tag i Daniels axlar. Stirrade honom i ögonen. Daniel blickade tillbaka med sina ljusa ögon. Han log till och med lite då. Man kunde se små smilgropar vid hans kinder. James kände känslan av tårar som byggdes upp i hans ögon. Han svepte upp sin son i sina armar och kramade honom. Daniel kramade tillbaka. Sedan satte James på honom hans tröja igen och sa att han skulle gå och leka. Han bestämde sig för att stetoskopet var trasigt och han kastade det i soporna. Saker blev allt värre. James fruktan var inte längre enbart knutna till de långa nattimmarna. Nu verkade det som att något kröp, rusade eller drog sig fram när han inte såg. Något okänt ljud i ett eller annat mörkt hörn som fyllde varje sekund av hans dag. Tanke på hur stort deras hus verkligen var började tära på honom. Det fanns så många rum så han kunde inte vara i alla samtidigt. Så många ställen där någon eller något kunde gömma sig. Han började inbilla sig att udda figurer började ockupera platserna i huset som han inte befann sig i. Hur de smälte samman med väggarna i deras hem. Eller hur de sammanfogades med skuggorna när han tände lampan eller öppnade en dörr. Hur skulle han veta om det fanns någon där eller inte? Hur skulle han någonsin få reda på det? Till slut behövde han inte ens befinna sig utanför rummen för att inbilla sig saker. När han gick upp för trappan såg han framför sig och någon blek figur följde sig nedanför. När han gick genom hallen fick han känslan av att någon kopierade hans fotsteg bakom väggarna. Satt han stilla för länge trodde han att någon stod bakom honom. Han kände sig aldrig trygg med att vända sig om för att se om något var där. Han kunde bara gissa att den flyttade på sig, snabbt och lågmält. Vad han än inte kollade för tillfället, där var det han inbillade sig att den fanns. Han visste att han höll på att tappa förståndet. Det enda som höll honom i vettet var att Daniel verkade helt oberörd. Förutom hans stumhet var han precis som vanligt. Och när han anade att hans far var orolig kom han för att krama honom eller hålla hans hand. Ibland när han lämnade rummet så grät James. En natt fann han sig själv smyga sig omkring i det nedsläckta huset 2 på natten. Då den där saken hade tagit sig friheten att inkräkta på deras dagliga aktiviteter skulle James få revansch genom att konfrontera saken på dess villkor. På natten. Det spelade ingen roll längre om det var dag eller natt. Båda skrämde honom lika mycket. Det var nästan ingen skillnad. Han drog sina bara fötter nerför hallen. Uppför trapporna. In och ut mellan de oanvända rummen. Ibland stannade han till och lyssnade. Hoppades på att han kunde lokalisera den från dess ljud. Saken var en smygande, krypande sak. Men han visste att den ibland hade det besvärligt. Den kunde inte låta bli att ge ljud ifrån sig. Med dess konstiga formade lemmar och oregelbundna fotspår. Det minsta lilla ljud skulle avslöja dess position för James. Det fanns ett rum han misstänkte att den spenderade mest tid i. Gästrummet. Det var egentligen inte ett riktigt sovrum. Mer en stor klädkammare som man skulle kunna få plats med en säng i om man verkligen ville.
Väggarna var inte målade. Golvet var bart och drog kyligt. James hade länge planerat att rusta upp rummet, men det hade aldrig blivit av. Han var inte van att se insidan av det. Han ogillade dess barhet. Och det fick honom att tänka på ett dissekerat lik. Han hade i alla fall gått in dit nu. Om den här saken hade gjort sitt näste någonstans i huset, så borde det vara här inne. Självklart fanns det ingen där. Men det betydde inte att den inte var där. James svor och drog handen genom sitt svettiga hår. Vad hade han missat? Hur kunde den gömma sig för honom? Vad var dess hemlighet? Han kikade runt i rummets tomma hörn. En efter en. Hans ansikte var centimeter från gipsskivorna. Bara för att vara verkligen säker att han inte hade missat något. Att det inte fanns något utrymme för den att gömma sig på. Glödlampan flimrade. Han frös still. Åh gud, tänkte han. Den är i taket. Han inbillade sig att den kröp längs med taket ovanför honom, som en stor blek ödla. Det är så den tar sig runt, tänkte han. Det var så den lyckades fly från James när han hade den omringad. Den kravlade sig upp för väggarna och gömde sig ovanför hans huvud. Han såg bilder på hur den hängde bakom honom, som en spindel. Om jag vände mig om, tänkte han, skulle den vara där? Med sitt ansikte hängande i samma höjd som mitt. Han höll andan. Han ville inte vända på sig, men han hade inget val. Den hängde mellan honom och dörren. Med ett tyst snyftande vände han på hälarna. Självklart var han ensam. Det fanns ingen man uppe i taket. Han dubbelkollade. Kanske hade den krypit ut och väntade på honom i hallen. Men när han kikade ut så var kusten klar. Det borde ha varit en lättnad, men det var det inte. Trots allt hade den varit där någonstans. Om inte taket hade varit ett trick, betyder det att det var någonting annat. Något mer underligt. Något smartare. Han gick till Daniels rum. Han hade inte slutat att titta till honom på nätterna, som han alltid hade gjort. Denna gången öppnade han dock inte dörren direkt, utan ställde sig istället utanför och lyssnade, med sitt öra pressat mot trädörren. Han höll andan i rädsla för att han skulle få höra ljudet av någon som rusade omkring där inne. Det han istället fick höra chockade honom ännu mer. Daniel pratade med någon. James ryggade sig tillbaka för en sekund. Och när han fått tillbaka andan sparkade han in dörren. Daniel var redan vaken. Det var han. Sittandes i sin säng. Men han sa ingenting nu. Ljuset bländade James när han marscherade halvvägs in i rummet innan han stannade. Och bröt helt plötsligt ihop. Vad ville han hellre? Att säkerställa att hans pojke kunde prata? Eller att hitta vem det var han hade pratat med? Ett dörrknarr avgjorde åt honom. Han sprang mot garderoben och slet upp dörrarna. Det fanns ingenting där inne. Eller i alla fall ingenting som skulle vara där. Han svepte kläderna som hängde i sina galgar åt sidan. Men ingenting gömde sig mellan dem. Han drog ut leksakslådan och tömde ut den över golvet. Ingenting. Han kammade längs med väggarna och golvet. Och såklart taket också. Puttade allt åt sidan. Varenda liten bit av skräp. Och knackade överallt för att vara säker. Helt säker. Men ingenting gömde sig. Allting medan Daniel såg på. Efter några minuter flåsade James och var helt täckt i svett. Garderoben var tom. Och det fanns varken någon inkräktare eller svar där inne. Det slog honom som något lustigt. Av någon anledning började han skratta. Ett tyst skratt. Han sparkade undan sin sons leksaker innan han satte sig ner på sängkanten. Förvirrad. Han blev medveten. Allt kom på samma gång. Om flera saker. Först att han inte hade sovit på flera dagar. Och sedan att han inte var i närheten av sitt riktiga jag. Det andra var hur nära han var på att tappa förståndet. För alltid. Imorgon, bestämde han, skulle de båda få sova till eftermiddagen. Och när de väl hade vaknat skulle han och Daniel bort från det gamla knakande huset. Inte längre skulle de sitta intryckta som två fångar i ett fängelse. Inga fler undersökningar. Inga fler drömmar om monster. Han skulle till och med ta bort gallret för fönstret. Det var dags att börja leva som vanliga människor igen. James såg något när han drog handen genom sin sons hår. Han drog Daniel närmare, kanske lite för hårt.
Hans son var inte motstridigt i undersökningen. När James fingrade på hans huvud i förhoppning att det han hade sett inte var det uppenbara. Han stirrade och stirrade, till hans ögon började verka och sveda. Men det fanns ingenting som kunde förneka sanningen, som fanns rakt framför ögonen på honom. Daniel saknade ett öra. Nej, med ett ökande illamående insåg han. Båda öronen saknades. Det fanns inget sår, snitt eller några tecken på ingrepp som borde ha funnits. Det var helt enkelt len, blank hud. Lika blank som Daniels tystnad och hans tillbakadragna beteende. James svepte upp honom i famnen och sprang ut i hallen. Han var inte säker på var han var på väg. Eller vad han menade att göra när han kommit dit. Men han var bara inställd på att få sin son ur huset. Men deras flyktväg var blockerad. En naken man satt i korridoren med ryggen vänd emot dem. Nej, det var inte en man. James kände igen de utsträckta lemmarna och de böjda axlarna. Den bleka saken hukade på bakbenen och gungade fram och tillbaka som om den var i en trans. Det såg nästan ut som att den led av smärta. James kramade sin son hårdare och började backa bakåt. Då hörde han sin sons röst. Pappa? James vände blicken mot Daniel och hörde ljudet igen. Pappa? Men Daniels läppar rörde inte på sig. James blickade mot den hukade figuren. Dess huvud ryckte till medan han talade. Som om den hade ryckningar. Hej pappa. James mun blev helt torr. Det tog flera försök innan han kunde prata. Kalla mig inte det. Det är denna röstnamn för dig. Gå härifrån. Lämna min familj i fred. Men jag är din familj. Desto längre den pratade, desto mer disorienterad och oförståelig blev rösten. En klump växte fram i James mage. Vem är du? Någon kommit och hälsat på. Varför just hit? Du bjuda in. James hjärta dunkade våldsamt. Varför? Jag hade något du ville ha. James blötte ner sina läppar. Du ljuger. Du har ingenting jag vill ha. Jag vill att du försvinner härifrån. Lämna oss och kom aldrig tillbaka. Vem är Daniels mamma? James blinkade. Va? Vem är Daniels mamma? Vad i helvete är det för fråga? Hur gammal är Daniel? James blinkade ytterligare en gång. Varelsens röst orsakade ihärdig smärta i mitten av James panna. Sluta ställa mig dessa frågor. När Daniel födelsedag? Jag vet inte. Vad hans mellannamn? Håll tyst. Vad hans första ord? Jag sa åt att hålla käften. James ville slita saken i ty med sina bara händer. Men tyngden från Daniels kropp hindrar honom att göra så. Du var ensam. Du ville ha son. Så jag gjorde en till dig. James började skaka. Jag förstår inte vad du pratar om. Gjort av vad då? Utav mig själv. James mage vände sig. Men nu, jag behöver delarna tillbaka. Daniel klappade James på axeln för att få hans uppmärksamhet. Något var inte rätt med Daniels ansikte. Daniel, öppna ögonen. Daniel stängde ögonen allt hårdare. Öppna dina ögon. Daniel, öppna dina ögon. Öppna dina ögon. Daniel skakade på huvudet. Han försökte hålla emot så gott han kunde. Men det varade inte för evigt. Till slut slog han upp ögonlocken och James såg sanningen. Daniels ögon var borta. James tappade honom nästan. För en sekund ville James släppa taget om sin son och kasta ner honom på golvet för att slippa se de tomma ögonhålorna. Daniel öppnade sin mun.
precis som han skulle säga något. Men såklart hade han ingen röst. Han kommer tillbaka. Vara en del av mig nu. Nej, nej, nej. Ge honom tillbaka till mig. Ge mig honom. Ja, kan inte. Varit för länge. Jag varnar dig. Detta skulle hända. Du ljuger. Du ljuger. Du är en jävla lögnare. Ge tillbaka mig min son. Ge mig honom. Jag. Inte ljuga. Jag varnar dig. Han inte leva för alltid. Men du. Kommer inte ihåg. Kan bara minnas det du vill ha. Du glömma. Alla gånger vi pratar. Daniel kändes som en docka. Som en tom påse. Han började tappa håret som försvann innan det nudda golvet. Hans händer försvann in under ärmarna och hans fötter rullade upp i byxorna. James vaggade den taniga, formlösa saken. Tårar började rinna ner från hans ansikte. Snart så fanns det bara en hög med kläder. Och snart var också den borta. Han kollade runt huset. Han kunde inte längre se några leksaker. Fotografier försvann från sina ramar. Daniels skor fanns inte längre vid dörren. James vände sig mot Daniels rum och konfronterade väggen där dörren hade varit. Han smekte den blanka ytan med fingertopparna. Han slog huvudet mot väggen. Smärtan kändes inte äkta. Varför gör du så här? Det var vad du ville ha. Och jag lärde mig mycket. Detta är inte verkligt. Folk kommer att fråga. Folk kommer att undra. Polisen, sjukhusen, grannarna. De redan glömt. Det endast minnas vad jag vill, det ska. Som du. James pressade sina händer mot sitt dunkade huvud. Kommer jag i alla fall komma ihåg honom efter detta? Du kan försöka. Med ditt sinne kommer svika dig. Nu allt han varit. En del av mig. Han är igen. James satte sig ner på golvet. Stirrandes mot de blanka väggarna. I ögonvrån kunde han se hur saken kröp närmare honom. Han kunde till och med känna en blöt hand på sin axel. Men han kollade inte åt dess håll. Om jag inte kommer ihåg något av detta. Varför berättar du det för mig? För att du fader borde veta. Och sedan var James ensam. Abigail oroade sig för James ibland. De hade träffat för ett år sedan. Han hade berättat för henne att han aldrig hade varit gift och att han inte hade några barn. Men det hade funnits ett visst smärtsamt uttryck i hans ansikte när han hade sagt det. Abigail kände igen den här blicken. Hon hade träffat föräldrar som hade förlorat sina barn. Man lär sig känna igen uttrycket. Det fanns andra saker som oroade henne om James också. Ibland kunde hon finna honom stirra mot specifika punkter på väggarna. Med rynkad panna och fullt koncentrerad. Det verkade ibland som han inte riktigt visste vad han höll på med. Och självklart var det sömnproblemen och att han gick i sömnen. Det fanns mycket som hon oroade sig om honom. Men hon älskade honom lika mycket ändå. James stod fast vid att han aldrig haft barn. Och det hade inte hon heller haft. Hon hade länge velat, men det var omöjligt. Och hon var rädd att James skulle hitta någon annan som kunde vara en mor. Även fast han hade försäkrat henne att han inte skulle göra så. Det fanns tillfällen som blev allt oftare och allt senare på nätterna som James började gå sina sömnpromenader. Till och med Abigail kunde ibland föreställa sig udda ljud, krypande läten i huset och hade börjat inbilda sig skuggor runt om i huset. Även hon tänkte att hon skulle kunna ge vad som helst för att få en liten dotter åt sig och James att uppfostra. Och vid dessa stunder började hon känna sig illa till mods. Men hon visste aldrig varför.